Hej då, välkommen tillbaka Mix. Idag är 1 år sedan jag lagar kanalen och vi ska få en liten tillbakablickar på de bästa som är videorna som jag gjort och hur mycket jag ändrat. Men kanske hur vi säger som pratas och kanske så det är en, att det var lite ändringar ibland så det som inte var som riktigt skulle bli att så det är ibland att jag kommer få bort en och kommer in en ny en och jag har varit lite, ja jag har varit allt möjligt lite så det som är, och mycket lärosaker och ting också har fått lära mig och förbättrat som blir som bättre youtuber förstås. Och jag tänker att vi ska helt enkelt dra en tillbakablick så ni får se de bästa scenerna som händer och kanske lite bloopers eller vad heter kanske så det, alltså så det som ja, heter bloopers. Så här kommer vi visa och allting och jag hoppas ni har tyckt om det här året, koll på min kanal och jag är väldigt tacksam också idag att vad heter det, att jag har haft prenumeranter som har hållit kvar så mycket och vi har växt sakta men lite hela tiden och hoppas att vi växer ännu mer det här året och jag kommer försöka göra så mycket nya videor hela tiden. Så fort vi hinner, jag har ju mycket annat också förstås och vi kör igång och så säger vi Shabla, nej jag skojar bara, inte får man inte säga hej, får man inte här med youtubers. Vi säger tja, och så kör vi igång. Hej, och jag heter Andreas Fors. Här har vi Andreas Fors. The man. The making of mix. Japp. Det var han som kom på namnet faktiskt. Japp. Kastruller. Varför kastruller? Vi visste ju... Aj, f***. Ja. Här då. Aj, alltså vad håller du på med Andreas? Alltså, det där var seriös, vad fint. Alltså du kommer f*** att ställa dig igen. Nu har jag en vitt och ägg i hela jävla håret. Alltså vitt Andreas, vad f*** håller du på? Alltså si på det här. Ja, Andreas, du kommer dö. Ska jag säga det, alltså. Vad är det för? Oj, fan! Mm. Och vänta, smaka skit. Alltså, vad fan har hänt med det? Det ska ju vara lös! Nä! Jo! Nä, han ska inte vara dumme! Jo, han ska vara lös! Nej, han ska inte vara lös! Jo! Yeah! Va? Oh god! Alltså helvete vad jag kom... Boo! Stay strong, kom igen för fan! Skål Andreas! Och mix! Och fy f*** vad äckligt. Ja det gick i början men det måste vara så ärligt så bara. Kom igen. Vet du vad Andreas? Det var peper för det jävla ägget som du slängt på mig. Nej då. Hej, där är från Real och pizza och grill. Du har beställt en Hawaii-pizza, Sia. Nej, det har jag faktiskt. Men jag står att jag fått en beställning från dig, alltså. För jag står jag på det här numret så har skickat en beställning åt oss. Va? Ja, jag står att jag är lite ny här, så det är därför jag inte riktigt vet att hänga med här och sådär. Men jag står att jag beställde en pizza från vår restaurang. Jag tänkte här att som du skulle ha pizzan, jag tänkte att jag som vår budbärare på väg för att föra pizzan till dig. Vad är det för då? Till din gata om du skulle vilja ge vår, din postnummer för att, eller som, nej vad heter det? Alltså var det en pizzeria då?
i Åland. Okej. Nej, jag tror inte att du kan komma till Sörgården och pizza. Okej, men ursäkta, jag har kanske fått fel nummer kanske. Jo, det står Anders Johansson. Ja, det får du gärna göra, men jag heter inte Anders Johansson. Heter du inte det? Nej. Nej, men då har vi kanske fått fel nummer. Du, alltså ser mina bröst stora ut här. Alltså, jävla snygga. Hej! Med kram! Hej på dig! Kås, kom in! Ja, det är bra. Nej, men... Har du blomma? Ja, det är roligt till dig. Tack! Mycket fina säkringar. Jag gillar att skruva och där. Jag gillar din eluttag också. Okej. Okay. Nice. Ja, ah, så käft. Och så gillar jag också mopeder och att skruva. Så tyckte du om vinet? Ja, nu får du dra öl istället. Jag tycker bara att det är så himla nice. Jag har aldrig träffat en man som blir för. Ja, nu vet jag ännu. Alla brudar vill ha mig. Men jag tror vi avslutar här. Va? Måste du gå rikten? Jag tror det är nog bra nu. Tack för det här och nu åker jag. Jag måste nog gå. Gå? Men va? Nej, ska du... jag ska börja... Vad är jobbet imorgon tidigt? Upp ska jag. Men vad fan? Älskling! Vad är det som händer? Jag går lätt. K-rad. Vad är det som händer? Heter det en rak kurva eller ett rak kurva? En rak kurva. Andreas. Ja, en kurva. Har du någon gång kört en rak kurva, min vän? Ett kurva? Bro. Ja. Hur fan kan jag kunna få det här? Du sa en rak kurva. Hör du på namnet? En rak kurva. Har du kört i en rak kurva någon gång? Ja. Eller va? Jesus Christ. Svaret är, det finns inga raka kurvor. Jaha. Vad gör du före du reser dig upp från stolen? Alltså what the fuck? Ja, vad gör du? Tänk steget före, vad gör du då? Stiger upp. Nej, före du stiger upp från stolen, vad gör du då? Tänker. Nej men för helvete, vad gör du före du stiger upp? Motherfucker, vad gör du före du stiger upp? Vad gjorde jag före? Vad gjorde jag just? Jag stiger upp. Nej men väl, vad gjorde jag före jag steg upp? Vad gör jag nu? Vad gör jag nu? Vadå? Vad gör jag nu? Vad gör jag nu? Beskriv, vad gör jag? När jag reser mig. Men för helvete, nu reser jag mig upp. Vad gör jag nu? Stiger. Nej men för fan! Är du seriös? Vad i helvete? Nu reser jag mig upp och nu... Står. Nej men vad fan! Är du dum bro? Nej. Vad gör jag alltså precis? Nu reser jag mig upp och nu... Sitter ner. Ja! För fan! Fuck. Nej fan, det rinner jag långt. Så jag var lite minst farlig, jag tänkte skulle vara stark. Jag bränner dig i högra öra, men inte vänster. Peta inte i ögonen. Ja, jag har gjort det. Toffe, jag har runt i magen. Aj. Har du ont i magen? Nej. Jag har jätteont i magen. Alltså därför dricker man aldrig lättmjölk, för jag är ju... Alltså laktosfri mjölk är mycket bättre än lättmjölk, tycker jag. Alltså det var så värdelös kameran, jag tänkte att jag skulle ta det, men jag tänkte att jag... Kan inte ens fokusera den här killen? Ja, då fick vi ett litet problem.
den här kameran dog som sagt, så nu kommer jag ta foto med den här kameran istället. Så det är mycket med den här kameran värd, så jag är som bara yeah! Vi är på film till och med. Fanta eller Jaffa, vilken ni har? Ja. Ja. Och jag tar en steakhouse. Var är han steakhouse? Är det bacon? 2 hours later. Hallå? Alltså, honey. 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 Oh, yeah. Testar att inte sina. För att, okej, okay, så ni får testa hur många sina att ni får inte komma på. Fråga om många ändå. Alltså, vänt. Nästan min bara rinner. Åh, det här är inte kommit vad gott det. Det här är typ, åh, hena olja. Hena, alltså, det är verkligen hena olja där. Ja, men test smakar. Botten upp. Nej, aldrig. Åh, fy fan. Fy fan, fy fan. Vad är salt? Ja, salt. Lack. Är lax det här? Ja, är lax. Jag hatar lax. Var är det där paprika du lägger på? Vi får resta rätt på. Jag hatar. Jag hatar det här. Vem ska jag få vatten till? Du får ta av det, bint ögonbindel. Åh, fy. Vatten. Det var inte, jag var van lax, jag trodde det var röka lax. Alltså nej, vet du, grava lax. Vad är röka? Något begav det heter jag. Nej, vad tror du är? Kanel, men vad fan är det du andra? Ja, kanel har du rätt i. Det är syrligt. Ja, syrligt. Är det citron i? Är du beredd? Mm. Det kommer komma snart. You fucking asshole! Ja, jag ska. Ja, men du glömde någonting, Röja. Ja. Det är dyrt. Men asså, vad är satan? Jag släpper på tiden. Ja, vänta, du kommer 12 shit ur det här. Alltså, vänta på att jag fixar det här. Hur många gånger du kastar? Hur många gånger jag kastar? Ja. Hela mitt liv. Vi går till Jakobstad. Mycket folk kommer till Jakobstad. Vi smugglar lite mehukatti och muminsaft. Smumumrig. Mobbadu smumumrig, eller vad han hette. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag ska vi ha Ghost Chili Challenge. Hej, det är typ bara att vi tappar rejt. Hej, välkommen tillbaka till Mix. Och nu är det en Ghost Chili Challenge. Jag skulle typ lägga på Monster bara. Nej, jag kikar till det. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Och idag jag drar med mössor som gör att du ser tröjt ut. Prova att sätta en annan väg. Men nej, jag gör det inte alls. Du har stress och jävla ordnar din syns i pannan. Alltså den här är mitt stålrum brukar ha. Nej, syns du med sakens B i pannan? Ja, det har jag alltid gjort. Jag typ, men för att jag vill inte att... Jag ska måste bara långa och bara skitsa mig för att jag tvättar just ansiktet. Ta tre djupa andetag och så börjar du på nytt.
Hej och välkommen tillbaka till Mix. Och det här är en ny video. Idag ska vi göra Ghost Chili Challenge. Och jag har med mig idag en gäst som heter Jakob Kronqvist. Som är från... Men just det, just det. Men hörde jag just den telefon? Det är inte min telefon i alla fall, för jag... Vems telefon? Det är inte min i alla fall. Min är inte på i alla fall. Ni får nog kommentera. Jag vet exakt vad jag kommer att köra, för jag kommer försöka få vara lugn, men jag kommer att sluta med att jag kommer typ bara... typ sluta ner. Det är så det, typ exakt. Det kommer vara värre än så det. Och han får komma in nu, vet du, det är typ reservet, eller ska jag som säga välkommen in till min gäst, eller ska man säga på varje gäst? Välkommen in till min gäst! Alltså! Det är alltså satans vart, kan du öppna den förbannade dörren? Jag är typ jävla varmt, ja. Vad fan ska jag göra? Det är såhär svejtas röj, alltså jag är tom. Chill bort nu, vi kommer nog fixa det här. Ja, okej. Hej och välkomna tillbaka till Mix. Idag ska jag ha en Ghost Chili Challenge. Och jag har en god vän med mig som ska anta den här Ghost Chili Challenge. Så vad med vad, det låter det fel eller vad? Ja, för att det är bara jag som ska anta en challenge. Hej och välkomna tillbaka till Mix. Okej. Hej och välkomna tillbaka till Mix. Och idag är det en Ghost Chili, alltså lite challenge. Öppna dörren till din jävel. Janika! Hon är inte ner faktiskt, hon är just in. Hon får alltid dunkar i dörren till när han kommer, så jag vet exakt när ni kommer. Ja, som ska komma och gå med stolet då. Välkommen! Yes. Hej och välkomna tillbaka till Mix. Och idag så ska jag ha en Ghost Chili Challenge. Och jag ska ha med mig en kamrat från... Vänta, tappet där, alltså... Bra! Alltså... Tjena allihopa, hej! Mitt namn är Jakob Kronqvist. Jag har inte sagt fortfarande att jag ska ta... Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Och välkommen tillbaka till Mix förresten också. Idag så ska vi få ut och fota. Och det här var som en liten mini-vlogg. Och jag vill bara att jag ska följa med. Och så får kanske Jenna ge några tips innan vi fotar. Sa du att Jenna ska ge tips? Ja, så ni vet. Så jag menar jag så fel vi tar om. Hej, välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Och jag ska ge er några tips vad jag tycker är roligt. Få bra bilder helt enkelt. Vill du ta om? Ja. Hej, välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en ny video. Och idag ska vi få ut och fota. Och det blir som en mini-vlogg. Som helt enkelt som... Jag kommer ge er tips och... Nej, det var cheat, fan. Man. På den här kameran först. Nej. Alltså, jag vet inte mer. Kom. Alltså. Ja, hej och välkommen tillbaka till Mix. Och idag så ska jag och min vän ska laga en vloggvideo idag. Det låter konstigt, men ja, alltså, så jag måste tänka, nej, ta om med det, vet jag, shit. När jag ska vara mimer så ska jag sladdja bara det till att få en släpp. Tror du att det ska gå med det här kraften? Det är nog här, om man ska som lägga i ton och så ska man släppa sig här. Man ska så det. Ja, men vis då så får du sig dit igår. Vad? Jag tror det ska orka. Jag har varit besviken. Ja, idag var jag lyckad då. Idag har vi helt enkelt... Ta ett bort det vi klippar. Vi tar med sån det här, som det bortklippt sig. Ja, och idag var det helt enkelt en lyckad då. Vi har fått jättefina väder med oss. Och vi har också... Tillbaka till mixen. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Idag ska vi få på en vlogg. Vilken jacka tycker du jag ska ha på här i bilden? Sådär. Ja, hej, idag tillbaka till Mix. Han ska bli sjukt för att ta sjukt i handen. Handen är. Nej, så det typ. Vad fan? Jag tar sjukt i handen då. Jag vet inte vad som får hålla det. Vet du? Min jacka är så kort.
Jag måste ha det inte längre än. Ja, hej och tillbaka till, välkommen tillbaka till Mix. Idag är det helt vanlig video. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Och idag är jag med Jakob. Och vi ska, ska reagera inte. Det kommer du in i mitten. Du måste vänta för det. Ja, men... Så idag är jag med Jakob och vi ska helt enkelt reagera. Vitto! Men jag... Ja, men du ska vänta, jag säger det. Det var tyst. Ja, okej. Ja, det här, vi tänkte börja med att vajta det... Vi... Sorry, dom. Vi tänkte vajta det... Fan! Jag får som still, sorry. Alltså jag försöker verkligen. Men du behöver inte tänka på det, så bara tala. Jag kollar nog. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Idag ska vi helt enkelt reagera på Satisfying. Jag vet inte vad om det är, för jag måste säga bara Satisfying. Try not to get satisfied with it. Idag ska vi helt enkelt reagera på Satisfying. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Ja, och idag så ska vi ha en Mind Blow Taste Challenge. Nu undrar ni kanske allihopa, vad är det här? Jo, det här vi ska smaka. Matti, jag kan inte koncentrera på riktigt, alltså snälla. Matti. Okej, jag hade ju feelings då, Vitto. Men bara för att du börjar. Ja, men jag kan inte som inte koncentrera mig. Jag måste okej, vi ska tänka på det. Josat, jag. Men okej, det står på ditt bas. Vad var det för oss? Det går inte bra, för jag kan inte koncentrera mig på det. Det är därför att det är blåbärbåt och så någon gång. Och jag far ut och väntar. Och så får jag ögonbilder. Och ögonbinder om en stund. Yes. Och så ringer det precis ut. Macke! Hej och välkommen tillbaka till Mix. Stå igen. Det var Jakob som började. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Idag ska vi få till Kokkola. Och vi ska få till ett... Ja, vi ska fara till lederfabriken i Kokkola. Han är ju övergiven och sådär. Så vi är bara intressant. Helt enkelt ska vi kolla bara och experimentera. Nej, inte experimentera. Vi ska helt enkelt kika runt och typ... Ja, typ. Ja, men ett helvete tar det. Jo, men för jag skulle säga att vi tar om, för jag tyckte det var... Nej, det är som du lagar, som ledri på kanske, jag vet inte. Nå, jag skulle kunna eventuellt vara. Ska vi göra det som vet du, vet du, poliser, jag vet inte. Va? Jag tror det är ratsiga. Jag kommer prova. Poliser, kommer här! Satan! Oh no! Nej, jag ska ta med det. Vi tar dem på nytt. Okej. Det är så där stund. Ja, men vi tar båda två, vi tar båda två. Nej, jag kan nog inte här. Jag kan nog leta först. Eller? Ja. Ska se, sätter du med? Ja, hej då, Barat. Vi tar om med det på nytt. Ja, jag filmar hela tiden. Surprise! Nu kommer polisen igen. Skojar bara. Det kanske var spöken Laban som kommer. Och tusen vad du ska komma nära kameramannen. Tydligen tycker om du kommer närmare. Det är jag och jag vill. Hallå. Tjockis. Hallå. Jag vet inte, det kommer. Du kommer inte mot mig, bara. What's up, buddy? Jag tror att jag vill få på den här andet. Jag lovar att han kommer snart dyka ner. Det kommer bara. Hej då! Ja, det kan ju nog faktiskt vara. Nej, inte. Jag vet inte. Jag är lite snå på kaffe, hörni. Nej, men jag är ju en kaffe på mig. Det var Tarjo. Så grann och så fin. Ja, jag vart nog glad idag. Ska jag kanske ta hem det här. Det är fina kaffekoppen. Kanske någon dödling sitter och rockar här. Nej, då kör du bra. Kör 20 bara. Men du har ju fan upp rutorna. Jag ska komma från det här. Jag ser inte. Han svänger som en bubbla. Det här är en äkta bubbla om man kan säga som en bubbla. Bubblorna svänger som brött. Tror den börjar växa? Nu. Då. Jag fick inte alls. Jag mår inte
ska man dra hårt med det här? Hej och välkommen tillbaka till Mix. Ja, sorry. Vi tar om med det. Ja, men jag ska få naturligt att vara hejsa ja. Också. Man. Ja, ja men ner igen. Ni ska ju komma samtidigt. Ja. Hej och välkommen till Mix. Ja, okej. Okay, ja, men på samma gång, alltså fossen. Inte på samma gång, nu kan vi komma samma gång. Men det känner vi bara på. Nej, nytagning. Det ska vara perfekt. Jaha. Gärna filmen. Ja, okej. Okay, och så idag, sådana som jag så berättade förut om, men, så ska vi föra och... Nytagning, börja titta alla igen. Då rör sig som kameran till dig från till dit. Säkert. Ja, det går. Vänta, det så ser lite bränd ut det på en sida, så jag tror du kan ta upp en del. Jaha, där får han. Nå, fossen har nog korv. Ska se nu då. Jakobs mästerverk här. Jag vet inte så smaka. Det är den största gäddo. Inte så bra kock.